En hel del, och jag tror att det är en mycket nöjd Putin som sitter på läktaren idag. En chans för Ryssland att visa upp sig inför världen. Ett nytt modernt Ryssland. Jag tror också att det är en lättad Putin, eftersom trots allt så är alla 32 nationerna på plats. Det har inte blivit någon bojkott av EM, vilket det trots allt skulle kunna blivit med tanke på allt som har hänt. Sen, vi ska komma ihåg att Ryssland fick ju VM 2010. Det var en annan tid då Rysslands president då hette Dmitrij Medvedev. Det fanns ett hopp om att Ryssland mer skulle inlemmas i och bli som resten av oss. Men sen hände som bekant andra saker. Annekteringen av Krim, krisen, kriget i Ukraina. Men nu drar VM igång och som sagt, alla nationer är på plats. Det är en del regerings- och statschefer som inte kommer, men jag tror inte att Putin bryr sig så mycket om det faktiskt. Fast det är en intressant grej du är inne på där, att inte alla regerings- och statschefer kommer vara på plats under VM här. Kan du dra lite bakgrund där? Alltså det är en nation som har höjt profilen är ju Storbritannien som annars brukar sända representanter och även medlemmar ur kungahuset. Men det bestämde man sig för i våras när vi hade mordförsöket på den ryska avhopparen Sergej Skripal i Salisbury att britterna sänder inga. Island bestämde då, Islands president, Island deltar ju också, det är ett enormt event detta att Island är med för första gången. Islands president kommer heller inte, och det har samband med samma sak, alltså dels mordförsöket på Skripal och sen hela Ukraina-krisen och så vidare. Så att det är det som gör att många avstår. Men det är också så, det här är ju inte det första mästerskapet, det stora mästerskapet på hög nivå som Ryssland håller. Man håller i Sochi vinter-OS där sedan 2014. Du har ju koll på det också. Vad var det som vad skiljer det arrangemanget från det här? Alltså rent praktiskt så vinter-OS är ju, det är en plats där i Sochi. Nu talar vi ett stort evenemang i 11 olika städer där man spelar fotboll. Och fotbolls-VM är ju det största faktiskt av alla idrottsevenemang, lockar flest tittare. Men precis som vinter-OS är det en chans för Ryssland att visa upp sig. Sochi inträffade ju i februari 2014. Det var ju precis när Ukraina-krisen var som hetast. Kort efter det så föll Ukrainas president, och det var kort efter det som Ryssland annekterade Krim. Så att alltså själva vinter-OS gick väl bra ur rysk synvinkel. Jag menar, det var ett väl genomfört OS och de flesta var nöjda efteråt. Sen på politiska fronten hände ju andra saker. Det är väl det Putin lite grann hoppas nu också vad gäller själva arrangemanget, att man kommer att visa upp ett kompetent Ryssland. Man får också in, det är ju väldigt många fans som trots allt reser till Ryssland. Det är inte så många turister som nu kommer till Ryssland i vanliga fall. Så det är en chans även där för ryssar och utlänningar att lära känna varandra och göra PR helt enkelt för Ryssland. Men vad är det för någonting Putin vill att vi utlänningar ska se när vi kommer till landet? Ett väl fungerande, modernt Ryssland som spelar en viktig roll i världen och i världspolitiken. Ett land som inte är isolerat, som trots sanktioner klarar av att genomföra någonting sånt här. Genomföra det säkert. Det han däremot inte riktigt kan hoppas på är väl att det ska gå så bra för det ryska fotbollslandslaget. Det är ju faktiskt det sämst rankade av alla de 32 nationerna som deltar i VM. Vi får se hur det går idag. De spelar mot Saudiarabien, det är det näst sämst rankade. Så att, och i regel brukar ju världsnationen vinna. Men det är många ryssar som fruktar att det kan gå illa. Spelar det någon roll för Putin hur det går för laget rent spelmässigt? Alltså det är klart att han hoppas att det ska gå bra för det ryska fotbollslandslaget, men han har tonat ner förväntningarna en hel del inför det. Så det skiljer sig faktiskt också från vinter-OS, där det fanns en väldigt tryck på de ryska idrottsmännen att ta hem många medaljer, och det avslöjades efteråt också den enorma dopingskandalen som Ryssland hade ägnat sig åt. Något sånt är nog inte fråga om den här gången. De kan bara hoppas att de tar sig vidare, eller i alla fall sköter utan något större fiasko.